Hallå, välkomna tillbaka till... Det var inte Kim beredd kanske. Välkomna tillbaka till min kanal på YouTube. Idag ska vi köra en Q&A för att jag behöver minen massa. Vi ska titta i minen från förra avsnittet. Jag har låtit den stå här i... Vad kan det vara nu? Kan det vara en halvtimme kanske? Och nu ska vi högerklicka. Jag har filtrerat ut grejer som jag vill ha i den här. Så vi ska se. Plopp! Ah, det är där! Ska vi kolla på min config kanske? Ska vi kika på den? Så här ser det ut. Jag har dragit ut alla. Jag tror det är nästan alla ors i... som jag vill ha då. Och... Man skriver helt enkelt... Nu ska vi se om jag gör rätt. Man skriver new filter or dictionary tar man. Och så skriver man då... den oren som man vill ha. Och det heter då or gold till exempel. Eller or iron. Och då hittar den liksom alla sorters i den grejen då. Iron ore. Så... Sen måste jag trycka start igen. Nu kommer den hålla på att samla här åt mig. Så det här är svinbra. Borde som sagt ha en kista här. Det kanske jag borde skaffa. Men för att kunna få en diamantkista så måste jag göra en liten miningrunda först. Och det är det jag tänkte köra idag. För jag har samlat lite frågor från er på min Q&A. Det ligger en länk i videobeskrivningen till det där formuläret där man kan skriva in frågor till mig och så då. Och fundera på om jag ska åka lite längre bort. Jag kanske ska åka bort den här. Kör lite mining runda här borta. Typ om jag bara gör ett hål här. Det kan jag faktiskt göra. Nu ska jag i och för sig ner. Nu är jag på jag är ju aslångt upp. Typ 70 där. Men första frågan är i alla fall från King Gamer. Och frågan är: kan du försöka spela lite mer med andra? Skulle det vara roligt? Ja. Det kommer jag göra. Och det händer då och då när folk har tid och så. Det är inte så att vi sitter liksom i ett såhär kollektiv, utan vi måste höra av oss till varandra. Vi har helt olika liv allihopa och vi måste bestämma långt i förväg innan vi ska spela in med varandra. Så därför så brukar jag mest bara undvika det och köra videos själv. För att det är smidigare så, för att jag vill ha mina egna tider på min kanal och så. När jag själv spelar in. Men ibland så är det kul att köra med andra såklart. Och då lyckas man, ibland blir det spontant och ibland så får man bestämma i förväg. Nu ska vi se, nu är jag nog på en ganska bra nivå här. Ingenting som bubblar än, så är det bra. Titta där, jag kommer in till våning 12! Utan att det bubbla! Fan vad bra! Nu ska jag upp och slänga av en massa skit här. Så det där, det var svar på frågan där. Jag vet inte ifall du är nöjd med svaret, men det är inte så mycket jag kan åt. Ifall du inte är det. Jag vill inte ha någonting här. Jag vill inte ha kolet eller någonting här. Jo, de här vill jag ha. Så. Nästa fråga är från Nomisen 4545. Och Nomisen undrar: hur långt ner slash upp i Europa slash Sverige har du kommit? Jag vet att när jag var liten så har jag varit nere i Italien. Men då kanske jag var så här 6-7 år tror jag. Nu ska vi se. Night tuition. Så jag har inte... Jag har inte varit där på väldigt, väldigt länge. Och jag minns inte alls hur det var. Jag vet att vi tappade bort brorsan på ett torg där det fanns massa typ duvor. Och sen hittade de honom. Då hade han duvor runt sig. Och han stod och typ sträckte ut armarna. Så hade han duvor på armarna typ. Det finns så jättemånga människokära duvor där. På det torget. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Men det är i Italien någonstans. Jag kommer inte ihåg vart det är. Så det är väl så långt ner i Europa. Annars har jag varit i Europa. Vart har jag varit då? I Tyskland. Holland. Schweiz. Tillhör det Europa? Ja, det gör det. Jag har varit i Schweiz. Jag har mellanlandet Schweiz. Typ det. Nu ska vi se om vi har den här på vein. Ska vara så. Så man får sina veiner. Får man så här. Vrupp! Kan man få allihopa på en gång. Jättesmidigt. Och upp i Europa så har jag väl varit i... Ja, Sverige då. Finland självklart. Jag har varit i alla de här... nordiska länderna, förutom om den tillhör Norden. Jag antar det. Island är det väl? Eller, jo. Jag tror det är Island som tillhör det. Jag minns inte. Jag är så dålig på det här med geografi. Så. Ja. Jag har varit lite överallt i Europa, men inte så mycket som jag skulle vilja. Det skulle vara fränt om man tågluffar faktiskt. Det skulle vara coolt. Det är inte en dröm jag har, men det skulle vara coolt att få uppleva det. Jag vet att man kan göra det under några veckor. Det finns ett pass man kan köpa. Eller inte pass, men sådär, någon sorts... åkkort. Så man får åka fritt liksom på tåg och så. Så det är coolt. Något sånt kanske man skulle göra innan man dör. Nu är inte jag så jättegammal så jag kommer dö snart, men någonting ska man väl uppleva nu när man har tiden och ekonomin och kärleken att resa med och så. Så det kanske är trevligt att göra en dag.
säger hon. Nästa fråga är från Linus. Och Linus undrar, svårt att se här. Efter The Pioneer ska du spela Attack of the B-Team. En fråga här. Nu kör vi det här modpacket just nu. Den här frågan är från i maj. Slutet av maj. Så då hade inte vi börjat med det här packet än, antar jag. Attack of the B-Team är ett modpack som är jättekult. Jag älskar det packet. Och vi har redan kört det. För att det var det som Maera var baserat på. Om ni kommer ihåg Maera som Valpskott fixade. Han baserade, han gjorde liksom ett eget modpack. Och han tog det som grund. Och sen la han till lite egna moddar på det. Så det har vi redan kört. Det var ett coolt pack. Skulle jag verkligen rekommendera om man gillar lite magimoddar och teknologi. Lite så här annorlunda grejer. Det är fränt. Ska vi se. Uggleklockan har en fråga. Och det är om jag kan testa VR-spel. Det här är någonting som jag har varit väldigt sugen på. Jag har ju testat lite VR-spel. Och jag älskar det. Just nu är teknologin alldeles för dyr för att jag skulle vilja sätta mig in i det. HTC Vive kostar 10 000 spänn. Rent och sagt på, i svenska kronor. Om man ska köpa det. Jag väntar på PlayStation VR. Sen ska jag börja sätta igång. För att på PlayStation VR så ska det komma en massa av de här coola spelen som jag är sugen på ändå. Som till exempel Ubisoft-spelet heter det? Eagle Flight heter det. Ascoolt. Och lite andra grejer som man kan köra online och så då. Men just nu så vill jag inte köra VR-spel. Jag vill inte köra så här mobil-VR-spel, för de är så jävla dåliga. Jag har en mapp på mobilen med såna, men de är skitdåliga. Jag skulle inte ens vilja prova att göra videos på det. Jag tror inte det skulle bli bra heller. Eftersom jag har en sladd som går in till datorn när jag ska spela in det. Är det något kul här? Är det nedanför? Nej, här var det. Där var det! Annars var det ingen kul här, va? Nej. Ganska kul i grottor. Men ibland finns det liksom inget att plocka. Ibland kan det vara lätt att se typ diamant och sånt. Här var det ju bara massa silver. Det är inte så lite heller, utan jag tror det är silver. Nej, ja, det var osmium där. Lead, silver, tin. Det är väl det som jag som man har lite brist på ibland. Men inte nu för tiden. Det verkar inte vara som det. Ganska lugnt. Fan, jag älskar den här night vision grejen på hjälmen. Det är så skönt att slippa sätta ut facklor överallt för att kunna se. Det känns helt bekvämt för mig som gör videos på det här. Så slipper jag sätta ut facklor så ni kan se någonting. Guld! Ha! Ha! Ska tillbaka och börja skita i det där järnet. Jag har så mycket järn. Osmium är bra. Oh, titta. XP-buske. Det är alltid trevligt. Ska se om man kan få med sig det också. Jag tänkte man kunde göra ett hål här kanske och slänga ner lite skit i. Så jag håller alltså in shift och kontroll och trycker på Q nu när jag gör så här. Och där behöver jag inte med mig. Så ska jag lägga alla hårs så där. Jättefint och jättestarkt. Det här var aluminium. Jag gillar inte de här andra buskarna. Jag vill mest bara ha de här de här XP-buskarna. De tycker jag är mysiga. Ah, ja, åter till frågorna. Vad var vi? Uggleklockan var det där. Isabelle har en fråga. Och det är, varför vill du ha en gamingkanal? Jag har ju alltid gillat att visa folk när jag spelar. Jag vet inte varför. Det är en sån här konstig fetisch jag har. Jag vet inte. Men jag gillar verkligen att visa upp. Så här. Så att när jag var liten tänkte jag att fan, vad coolt det vore. För man kunde ha, för man kunde jobba som typ demovisare eller liknande. Så kunde man få jobba med spel och få spela dem. Och det är väl lite av det jag gör idag. Fast jag kom på grejerna själv och ja, gör lite mer underhållning av det. Men det är väl det. Jag tycker om att spela och folk verkar tycka om när jag spelar. Så då är ju internet en förträfflig plats att visa upp det på. Jaha. Så småningom blir det väl inpräntat i våra hjärnor med någon VR och sånt. Så slipper man kolla på internet. Så ligger det redan där i födseln eller någonting. Jag vet inte. Jag ser på när andra spelar spel. Ja, det. Åh, Corgi. Så är det. Och just varför jag fortsätter med det. Det är för att det går bra. Jag kan ha det som jobb och det är kul att spela. Och liksom kul att fortfarande visa upp spelen som jag spelar. Och när det kommer så här nya spel. Eller ifall det är spel som från min barndom och så. Då är det lite extra kul att göra videos på dem. För att då får jag liksom
visa det jag gillar. Det är som att folk ger ut blandband. Så när jag var liten så gav man kompisar blandband med sina favoritlåtar. Det var så här kassettband. Lite så. Man typ vill gärna visa sånt som man älskar och tycker om. Och då är det coolt att jag kan göra det som en heltidssyssla. Vilken måling på nu? 11. Vi kör in här. Det blir skitbra. Jag kommer få gräva upp mig sen. Rakt upp i luften bara. Vad är jag nu då? Den här pickaxen är så bra. Eller, det är ett multitool säger ni. Ja, jo, det är ett multitool. Jättebra. det är faktiskt det. Det är ett multitool. Och den kan både kutta... lava. Den kan kutta allt egentligen. Till det här bara... Brow! Sprung! Ja, så kommer det sådär såklart. Så därför hugger jag alltid med den där istället. Men hörru! Flytta på dig. Ja. Då var vi på nästa fråga som är från tjejen Emmy. Det står så. Det är inte jag som har kommit på det här med tjejen. Utan det står tjejen Emmy. Och tjejen Emmy undrar... Måste jag börja på huvudet här. Kallar du dina följare något? Och hur många procent av dina följare är tjejer? Jag är tjej. Jag älskar dina videos. Tack så mycket. Jättesnällt att du tittar på mina videos. Det är coolt. Jag kallar inte mina tittare för något. Jag kallar dem för tittare. Eller typ prenumeranter, följare. Jag gjorde en fjantig grej när jag skrev på Instagram förut. Så skrev jag att nu är ni typ 80 000 ufosar. Och då var det många som skrev tillbaka att jag har alltid velat vara en ufos eller någonting. Ja, jag vet inte vad de skrev. Men de tyckte att det var en kul nickname. Men det är ingenting som jag kommer börja använda. Att att jag kallar er för ufosar. Nej, det kommer inte hända. Och hur många av mina följare är tjejer? Det kollar jag upp innan jag börjar spela in det här. Och enligt Analytics på YouTube så är 28% av mina följare tjejer. Och det tycker jag det är väl rätt schysst. Alltså, jag vet faktiskt fortfarande inte hur pålitligt det här är. För att jag har väldigt många unga tittare. Och de kanske inte har egna YouTube-konton. Så det kan vara deras föräldrar som har kontorna. Till exempel då en mamma som är en kvinna som räknas som en tjej då. Så det där är inte så jättepålitligt. Och titta här. Det var jäkla stor vein. Rätt det bara. Jag ska slänga ner lite skit här. Plupp, plupp, plupp. Salt vill jag inte ha. Det börjar bli ganska fullt här faktiskt. Det är inte så att man kan göra typ blocka dem där. Höpp, höpp. Så. Fortsätter vi in här. Jag har inte hittat några diamanter än. Vad dåligt. Jag kanske borde satsa på bara diamanter nu. Eftersom jag har så mycket annat. Så är det säkert diamanter här bakom hörnet. Nu är det... Titta vad... Oh Jesus, kom jag in till sån här. Wow. Ja, vi kan kolla här vad som finns. För det ska finnas kister och skit här. Typ den där. Plus att det är... Ja, precis det. Jag är så nervös när jag går in i sån här. Tänk ifall jag dör. Då har jag ganska bra armor. Så jag ska ju inte vara så feg egentligen. Men det finns vissa mobb som är A-starka. Men du. Är det någon spawner i taket eller? Nu ska vi se. Jag kan... Ah! Ah, det är Swidder! Jaha, du. Ja, se god dag då. Det här känns som att jag har varit med om förut. Jag har gjort exakt samma grej. Jag har kommit ut en sån här när jag minar och sen... Och sen har det kommit ett Wither-sklett. Jag tror det hände exakt samma grej på en annan mining Q&A som jag hade. Sjukt. Jag skulle vilja ha någonting att skjuta med förresten. Har du några tips på något coolt skjutvapen i den modpacket? Så skriv det gärna i kommentarfältet. Ska se. Där blev jag Wither-sklett. Oj, oj, oj. Där finns det pilbåge. Den skulle jag kunna norpa sligen. Jag tror inte jag kommer komma in här. Får ta bort den här. Jo, där. Nej, kom igen då. Nej. Där ja. Så. Nu ska jag bara se till så att jag inte dör här. Det är svårt att se hur många hjärtan man har kvar när man är widrad. Alltså jag kommer inte komma in där. Jag måste ändra riktning på grävandet.
Det är så mycket grejer här nu. Och så har jag bara 3 kött kvar också. Ät ens bananas! Åh, så mycket skit jag fick på mig. Diamond hjälm. Om jag hittar mer sådana kanske jag kan... Fan vad mycket pilar jag har på mig förresten. Snyggt. Jag borde gå upp till ytan faktiskt. Så det jag funderar på det om jag skulle... Nej, jag har inte portalgunnen med mig. Det var jäkligt dumt av mig. Annars skulle jag bara satt ut en portal här och åkt hem. Ja. Jag har digital minen där uppe i alla fall. Jag ska säga, jag ska lämna av grejerna och sen ska jag börja på en ny miningrunda. Så jag är strax tillbaka. Då var jag här i Nether och... det stod en creeper här inne. När jag hoppade in i Nether-portalen stod en creeper mitt i portalen. Så det måste ha kommit från någon annans portal eller min. Jag tänkte köra den sista rundan här in i Nether, för här finns det ganska roliga grejer att få. Jag ska se så att jag inte har rejäl... Alltså när man tar ores så händer det att de blir arga. Vein ska vi ha. Vad är det här då? Draconik, den ska vi ha. Det här är ju någon mod som jag vill börja med sen. Nu ramlar jag ner den där. Attans, okej. Som jag vill börja med till framtiden då. Det verkar ju ganska coola grejer i den. Jag får med att det finns asbra verktyg och armor och så. Nu har jag ganska bra armor. Den jag håller på med just nu, men kan alltid bli bättre. Fan, jag inte ser där uppe. Det är en jävla räknare som räknar frames och hur mycket tid jag spelat in. Men... Jag måste ta bort den här. Jag är ute efter kobalt. Lapis var den, ja. Så de lite ljusare blåa tror jag är kobalt. Det här var också lapis, va? Tjena! Sup, brothers! Nether, vadå? Oh, hej! Pow! Nej. Jo, där. Pow! Stor spindel också. Hahaha, lurer! Här va? Nej. Den här då. När man huggt bort alla de där, då ska det inte smälla. Har jag lärt mig. Kvarts vet jag inte om jag vill... Ja... Why the hell not? Nu ska vi se. Inte spänna. Nej. Det är bra! Det är bra, mina vänner. Så. Jag har ju lite mer frågor. Jag ska bara ställa mig upp och titta på arket här. Ja, där! Oh, jävlar! Kolla, jävla eldgrej där. Det är en fråga från... Där, Matilda. Finns det något ställe i sommar som man ska kunna träffa dig på? Och inte nu i sommar som jag har planerat, utan det blir mer mot hösten. Då blir det... jag ska på Widstar i Globen faktiskt. Det kommer att bli den coolaste fanträffen någonsin, tror jag. För att, just för att det är liksom i Globen. Det är helt sjukt. Och sen ska vi vara på TubeCon. Jag och Kim kommer vara på TubeCon i Linköping och Västerås. Och nu har inte jag någon mat med mig. Det var ju bra att jag förberedde det också. Jag höll på att smälta potatis här, men det tog jag aldrig med mig. Så det var jättebra. Och det där var sådana drakoner med, just det. Där kan man träffa mig och Kim. Kim kommer även med på Vidstar. Globen! Kan inte sluta uppdatera, eller upprepa. Uppdatera. Nu fick jag någon huvud där av någon gammal hund. Alltså jag vill ju ha såna coola grejer, såna blåa. Jag har inte fått något sånt. Wow, hörni. Jo, det var kobalt. Nice. Det ska jag ha för att laga min hammare med. För att jag var ju så dum så jag tog ju kobalt som hammarhuvud. Man kanske inte ska göra det. Kobalt säger jag. Kobalt. Så svårt att se vad det är för år. Kan jag ta på F3 kanske? Var ser man då vilken år det är? Nu är det sån där äckel. Så. Man kanske inte kan se där i det här, eller? Nej. Ah, ja. Skitsamma! Var det guld, eller? Det ser jag inte. Ja, det var guld. Nice.
Ja, nästa fråga är från Matilda, var det där ja? Det var Anton som har skrivit: varför har du slutat med webcam? Mycket bra fråga faktiskt. För att ibland kommer den frågan och jag har liksom aldrig berättat varför jag slutade med webcam. Jag hade ju det i alla mina videos tidigare. Efter jag slutade med det så har jag känt, oh hej på dig, så har jag känt att jag kan vara mer mig själv i videorna. När man har kamera och liksom tittar på sig själva tiden, då känns som att man sitter och försöker typ snegla på sig själv ibland, och så blir man inte nöjd med typ kanske hur man ser ut eller hur man beter sig eller liknande. Här är någon som har tagit det, säkert jag som har tagit det redan. Det finns kister om det. Så när jag inte kör med webcam, då känns det mycket bättre. Och det känns inte som att det har gjort någon skillnad alls. Tvärtom så har inte visningarna ändrat på sig ett dugg, utan jag har fått mer visningar för att ni är mer intresserade av det jag gör än tidigare, antar jag. Jaha, där var det också rensat den där. Jag är ute efter såna här torn, de är roliga. Kanske finns något coolt i dem till slut. Så har vi en fråga från Cupcake Girl, och det är: jobbar Kim också med YouTube? Och jajamän, det gör hon! Hon kör YouTube heltid. Titta här, vad goda grejer det fanns här då. Nuke Virus! Oh jävlar! Hörru! Wispen! Sluta wispa dig sådär! Och du, sluta brinn! Vart är du, Wispen? Där är du. Hörru! Alltså, vad sådär! Tack! Tack för det här televerket! Vad fanns det mer för kul här idag? En Bound Enchanting Paper. Jag vet inte dugg vad det här är för någonting. Så två program också. Iridium Shard vill jag ha. Nice. Jo, men det går bra för Kim nu på YouTube. Hon kan köra heltid på det. Det här var ett nether slott. Nether dungeon kanske heter. Jag ska titta lite om man hittar någon kister och så i de här. Du. Antagligen inte. Det här säger jag och så hittar jag direkt. Den där diamant horse armor. Jag kan inte komma på än hur man uncraftar grejer. Man ska kunna, det finns maskiner som gör det. Jag tror att det är i vet du det? Den här fantasivärlden, jag kommer inte ihåg vad den heter. Då var det grisar. Twilight heter den. Tack Kim. I Twilight så finns det grejer som man kan crafta ett bord med, så man kan få ut prylarna. Jag tror det var någon att rensa här redan faktiskt. Så kan det gå, det inte alls på mål. Shit, nu måste jag ju typ hem. Undrar om jag kan göra. Nej, det är för varje. Det är för varje värld, ja. Ja, då får jag försöka hitta hem några utan att dö där, ska vi se. Nu har ljudet försvunnit från min jetpack igen. Det gör så ibland. Åh, konstigt. Skynda hem då, det går så långsamt. Jag inte kan springa. Kan jag äta någonting? Har jag någonting att äta? De här. Nej, okej, det gick inte att äta tunga. Ja, jag ska försöka ta mig hem på något sätt i alla fall. Men jag tror du får slut på videon i alla fall. Mycket i alla fall här. Jag drog bara igenom hälften av frågorna jag hade förberett här, så jag får spara dem till nästa video. Men ni får ha det så trevligt till nästa gång vi ses. Vi kommer ses imorgon faktiskt. Och då blir det torsdag. Då vet jag faktiskt inte vad det blir. Vi får se. Ha det bra. Hej då.